Hej igen! Nu är det dags för en tur. Och turen den ska gå till Gulöv, Nymylla, Käsebon och lite inom Åby. Och sen tillbaka till Bromölla. Och lite historiska sevärdheter kan vi nog se på vägen. Och vi startar ju givetvis från Dalagatan vid Folkets hus. Dalagatan den är lång, men nu är vi strax inne på Ågatan. Ja, vi tar en liten genväg här jämte Ågatan. Sen finns det en liten cykelväg. Ja, järnvägsvägen till vänster här. Eller stationen som man säger. Ja, då är vi på väg in på grusvägen mot Gulöv. En del av smugglarvägen är vi på. Ja, vi stannar på vägen. Lite björnbär med. Lite motionärer med. Hej, hej. Man kan inte säga att det är dåliga cykelvägar. Mellan Bromölla och Gulöv. Ja, vi är lite av såget. Gamla såget. Till höger om den här skylten här nere låg Oves bilskrot förr i tiden. Gamla Gulövsågens ingång. Ja, nu är vi på byvägen i Gulöv, den gråa byggnaden som ni ser där. Där låg Konsum förr i tiden. Tiden den rinner iväg. Där borta har vi Gulövs idrottsplats till vänster. Jaha, då har vi Gulövs skola, tillkom 1914. Och den andra byggnaden där, den tillkom 1970. Och här har vi Björkmans affär. Ja, har vi nya fina hyreshus i Gulöv. Den röda byggnaden, det var andra skolan som byggdes i Gulöv 1875. Detta är den första skolan i Gulöv, byggdes 1860. Ja, då kommer vi till Kristianstadsvägen. Bakom de höga tojahäckarna där. Där låg skogens kiosk. Till höger om Östra Ljungbyvägen här så ligger Pestbacken. Men den går inte att se härifrån. Vi kanske kan se en liten bit längre fram. Tänkte ni få se en del av Pestbacken. Här åkte man pulka och skidor när man var liten. Liten, ja, där omkring 7-10 år. Full fart var det då. Så jag fattar inte om man vågade. Ja, här till höger bodde man när man var liten. Kring 7 år. Svänger vi över. Ja, det är väl härliga miljöer här.
Ja, Bromölla kommun igen. Här låg Karin och Kalles affär. Lyckebo Kalle. Party! Hej! Hej! Hej, hej! Är det hej då? Då avslutar vi vår härliga runda på Mölla, Gulöv, Möllehusen, Åby, tillbaka till vår Mölla. Ha det gött!